Jag tycker att entreprenörskap är så viktigt, för det handlar om att skapa arbetstillfällen. Jag tror mycket på entreprenörens kraft i att skapa samhällsförändring, komma på nya lösningar, lösa problem som vi alla kan ha glädje av. Dock ser vi att vi har två tredjedelar av de företag som startas av män, så vi behöver fler tjejer. Vi vill ha mer kvinnligt ägande, så det hoppas jag att vi ska få se framöver. Jag ser att entreprenörskapet, genom det har man stora möjligheter att vara med och påverka. Inte bara sin arbetsplats, utan också, ja, om vi börjar med arbetsplatsen, vad det är för kultur, vad det är för stämning, hur man behandlar varandra på arbetsplatsen. Men också att ha impact på samhället, att göra skillnad och vara en viktig del av ett samhällsbygge. Jag slår verkligen ett slag för entreprenörskapet. Ta chansen. Det finns inte så mycket att förlora.